Jag läser biomedicinska analytikerprogrammet inriktning klinisk fysiologi på Karolinska institutet i Huddinge. Det jag gillar med utbildningen är att lärarna är så otroligt engagerade och man kan alltid få hjälp och stöd på universitetet. Jag är legitimerad biomedicinsk analytiker och jobbar på fysiologkliniken på Karolinska universitetssjukhuset Solna. Jag jobbar bland annat med hjärtultraljudsundersökningar, det är för att sätta min analytiska och tekniska förmåga på prov. Och det som gör mitt yrke mer fantastiskt är mitt dagliga bemötande med patienter.